som är alldeles belgan. Jag vet att du bor här inne som en gråt människa. Duschar inte. Går inte ut. Skänger sig för jävligt ut. Helikopterplättar finns där bak. Det är som en sån här, vad heter det, när man ska flyga, ni vet. Man, här på planet duschar vi inte, går inte ut, skägget ska se för jävligt ut, helikopterplatta finns där bak. Vi kör containerna. Ja. Ja. Men ni har kört den bra, jag har inte fått den en enda gång, jag har streamat det snart 4 timmar. Jag har ju fått den och dog på direkten. Ja. Sånt gillar vi. Ja, gud ja. Din pappa är ju... Ara, gå och häng med Rasmus nu, ska du... Vem? Ara skriver mig och sånt med Cools konto. Ah! Nej. Jo. Så han gick ju missbrukade sin makt att han jobbade på Splay och sådär. Jag tar längst han går in på mitt konto också. Jag tar längst att de kan. Aj. Jag längst bort åt höger. Det var jättenära mig. Är någon mer som åkte, åkte in i mig? Ja, gud. Ser ni någon mer? Jag tar kistan här. De flyger dit, jag flyger dem till vänster. Nej, det var ingen kast här inte. Lunchlåda. Aj. A. 80 fall damage. Och så fick man en shag. Ska man ta den? Ja, det är värt. Har vi sett var de har landat? Vilka de? Har var inga fler som landade? Nej. Inte vad jag såg, men... Räknar med att det är folk här någonstans. Nej, oj då var jag. Aj, aj. Man kan vaska så mycket material när man kör det här ju. Blitz. Ja, jag bygger så extremt mycket när jag kör det game-modet. Har du tagit det i mitten eller Anton? Nej, Olle Games. Jag har bara en Olof. Ja. Din pappa är snygg. Jag vägrar. Jag ger upp. Ja, men då måste du skoja. Nej, gud. Ja. Just när jag hänger av. Ja. Har någon en extra shotgun, eller? Nej, jag har bara en SMG och en handcannon. Det ligger en burst där inne. Jag har en mini, by the way. Jaha. Poppar precis en stor. Oh. Jag fick upp en till stor. Och en burst. Förlåt? Varför ljuger du alltid att du har ett vapen? Du har ju hand cannon. Du har ju hand cannon. Det är ju världens bästa vapen. Din pappa förtjänar inte att vara med längre. Han får inte vara med. Han ska inte vara med. Ah, ska vi röra på oss? Ja. Where are we heading, boys? Har någon kollat lastbilen, eller? Ja. Ja. Yes. Ska Olle, vi springa mot Dusty, eller? Come to work, come to work. Olle, vart ska du? Men vad fan? Hej! Kom tillbaka, och så bara, nej, och så springer du bort igen. Så är det jag sköt där. Ja, vi går mot tomato, Anton, som zonen och flera. Ja, just det, sorry, ja. Jag har inget big material. Sluta ljug, Evangel, sluta ljug nu. Hörja! Oh, jävlar i min fucking, oh my god. Jävlar i min någon har ju slagit sönder. Nej, oh shit, vad rädd jag blev. Någon har slagit sönder vid bron. Ja. Ja. Man slagit sönder skott i tomato, no shit. What? Just det, Anton, du ska ha chili till mig. Men jag har en stor, jag har en stor. Men ger den till Olof. Nej. De bygger uppe på tomathuvudet. De har fight där. Ja. Någon dog. 2 stycken. Yes, jag ser en kille. Går inte ut. Du som skjuter. Headshotta honom. En är inne i butiken eller i restaurang längst ner. Han har ingen sköld. Han är knockad. Bra, det var du vaskar material, Jovan. Nej, jag ser den. Han är övervåningen.
Ah shit, det är en till kille där ju. Hjälp på där. Jag behöver hjälp. Ja. Knocka den. Han är på. Bra! Fint. Ja. Ja. Jag behöver allting som finns här nästan. Här ligger det minis här. Jag kan ta en mini också. Ja, gärna. Ah. Bam. Minis. Vart, Jonk? Olle, här har du. Olle drack mini precis. Jag vet inte hur många det fanns. Det var jag som... Ja, men... Det fanns en. Jaha. Och så tar han den stora också. Wow. Ja, men då har jag ju fullt. Ja, men jag har 25 och sen har jag 40 och okay. Men då ska jag ju... Jag har en launchpad. Ja men. Förlåt. Ett skott. Förlåt. Ja. Dropp uppe på där. Jättenära. Det kommer säkert en kill nu Anton. Vart? Ja där ja. Mm. Var är vi någonstans? Där är vi. You enders. Ja men vad fan. En scar, tackar, tackar. Ah. Det var bara minis här, Anton. Men jag kan ta en minis. Ja, vart ska vi? Jag kommer till dig, Jonk. Vi är mitt i zonen. Ta ammon du. Jag kan vara eran spanare. Ska jag hålla den, eller? Ja, alltså hålla jag har min. Plats. Jag har plats. Ja, jag har plats också. Så. Jeje. Yeah. Gud, vad sur och sur där. Eski. Jag blir till när Olof poppar en stor sköld. Men du får tänka på att han inte är gratinerad. Men hallå, du, ja exakt. Du är ju bättre än vad jag är. Någon sköld crossbow. Eller Ossi. Nej då, det är fan inte jag. Där uppe. Det är en husbil på ett berg på väg mot villorna typ. Ja, det är där uppe han är, eller socialfallet. Ja, exakt, exakt. Ja, jag ser nu, jag ser nu. Det där med att han överlever det här, det kan han fan. Han är ingen skild kvar. Var är han? Han har jättelite hopp, han är jättedålig. Ja, hans mate springer långt ner också. De är ganska bajs alltså. De är låga båda två. Vad fan är de? Nedanför, nedanför. Här. Ja, där nere. Det är någon mer någonstans, Ossi. Han är inte här. Jo, någonstans ska han vara. Ja, var är han? Oh shit! Bakom shit, målet. Han bakom mig! Han är död. Bra. Medkit. Någon som har medkit eller någonting? Ja. Det finns kyl där nere. Yes, bra. Då kan jag ta slurpen, tänkte. Fint. Jag har en del material nu med, så det är bara att höra av er om ni vill ha något. Det är den som är clearan. Nja, det är jag som är langan. Jag kan stacka minus. Gör det. Jag har fortfarande zon alltså. Jaha, nej. Vi har launch hoppas där också. Hoppas det är i Wailing igen. Jag med launch. Ja, se om det är lutat här borta. Varför inget skin? Nej, för Ossi och Olle vill att vi inte ska köra med skins. Det var jag. Ossi och Olle. Ja, det var Ossi. Men ge, Anton, ge Olle lite chill sen. Jaha. Nej, jag kanske ska ta dem själv. Mm. Jag har fortfarande bara en gruv. Hallå, betyder inte som en stockholmare. Som vadå, en översittare menar du? Jag gud. Ja, nej men nej, absolut inte. Här är jag droppar. Kom då. Hörrni, det är 8 färs kvar, inte alls många. Men ni har vapnet bra, jag har inte testat, jag har inte fått. Det är Langos. Här ligger det fast en lila tagshot kan ju. Här var droppen nere vid en villa. Det är olotat också. Åh, behöver jag. Aj! Ja, det var min. Folk är vid mig. Var? Yes, jag är på väg.
På väg till den ni. Ja då. Nej, det var fågelskrämma. Men det är Stairway to Heaven, hörni. Men va? Ja, det är bara ni armar den. Hejdå! Ciao! Wey! Han vill vara knockad dock. Oh. Är det en till skara någon? Oh. Ja! What? Hur kunde du? Det är det här jag menar. Hur fan kunde du få den? Otroligt. Är det här jag menar, mitt tangentbord laggar sönder i Fortnite. Och när han blev knockad, jag har fortfarande inte fått killen för honom. Det är en stor shield i det här huset. Ja, oss i torden. Eller behöver du den, Suno? Ta den. Vart är du, Anton? Jag lootar, jag har ingen bra loot. Så. Jag fick ändå en charg nu, så det är lugnt. Här inne en grön AR, om någon bra. Ett dropp i trädet. Yes. Han är fortfarande, han lever fortfarande, han... Jag sköt ner. Ta slurp, han är... Nej. Började de om droppet nu, bara för det? Mm. Ah. Oh, legendary bolt, tack. Nej, jag säger epic men. Ah, jag pallar inte vänta på den där alltså. Vart tog han vägen när jag sköt ner? Han är nåt. Hej, ni som smattrar här. Ja. Det är ju en ny stairway. Nej, det var den jag sköt ner. Ja, den är kvar för mig. Ja, ja, men alltså jag sköt inte ner så långt ner. Nej, okej. What? Kan jag få snipe då? Jag har fortfarande inte fått killen för den här killen. Men vad är det killen som händer ens? Oh, där är den ju. Ah, nu kommer stormjäveln. Det är vi och tre pers till. Japp. Vinst. Ah, är jag då? Jag är ju nästan av stormen nu också. Ja. Ah. Ah, det här är genant. Doppenant. Ja, ah, det är ju det. Där, jag ser den. Vart? Vart? Här vid mig. De smattrar mig. Till skada på honom. Han har sköld. De är två där ju för fan. Jag dör på dirren nu om det... En är väldigt skadad. Ja, de kommer dö nu. Knocka en. Knocka fick båda. En till. Ja. Det är någon utav den där... Det var de jag knockade förut. Det är en scar till någon. Det är strax. Finns det, hade de ingen medikit eller någonting? Jag vet inte. De har en sjuhelvetes massa material nu, så det är bara att hojta till. Här, jag ser han. Uppe där. Där jag skjuter nu. Där vi byggde. Ja. Ska vi leka med honom? Vi är på väg redan nu. Har du launchpad, Jonk? Ja, jag tror jag precis. Ja, jag har med. Hur ska vi leka med den då? Jag är precis ovanför den. Oh, han sköt bort sig. Ja. Hej, direkt hey! Så vinner vi. Ingen kill, men det är... Trevligt. Ah, jag kan inte sätta ut den. Aja. Vi skulle ha pickaxat honom, skulle vi ha gjort. Vinst direkt när Gigi 2 Uno kommer in. Jag gillar. Absolut. Vad är det nu? Ja. Fan, vad dålig jag var dock i denna. Ja, gud ja. Jag också.